German Scientist här med äventyret avsnitt 17. Och förra avsnittet så gick jag runt, vandrade och sökte efter nya saker. Hittade det här tornet med järnblock och grejer. Och i slutet såg jag också den här konstig dungeon. Dessutom var ett battle tower, fast inte riktigt. För det är kortare och dessutom var lite större, bredare. Och jag tänker rusa in och ta hand om det. Det var mycket spawners uppe på taket, så jag hoppas att det... Nej men oj vad det laggade. Varför ska jag alltid lagga i början av avsnitten? Varför? Och varför blev det här en grisspawner? Jag förstår inte. Hej Armadillo. Ah, nej men tjena dig. Det här man kommer upp. Ja, du kan det. Bra. Då ska vi se vad det var i den här kistan. Det var bröd och grejer. Ja. Då så, då har vi det och går uppåt. Ingenting hemligt där. Nej, ser inte ut så. Jag vill bara se till så att jag har allt jag vill ha i min hotbar. Ja, jag tror inte det blir bättre än så här. Och mitt svärd går snart sönder. Det var ju... Oj. Det var en armadillo där jag inte var beredd på. Nästa våning. All right. Inget... Varför rätt mycket här ändå. Så, vill du det? Tackar. Ta bort den där. Åh, nej men. Hör du, skelettet skett på det. Det, så. Ah! Och jag jag blev rädd för att... jag trodde svärdet håller på att gå sönder. Jag tittar på det. Och så tänkte jag att det... Åh, det är Blaze här också. Men jag har en hink med vatten, så det är ingen fara. Jag borde ha gått och försökt förstöra nästa spawner istället direkt. Ah! Så. Det gick bra. Ja, ni får fightas ni. Det går bra. Så. Det är tur att blazarna inte kan ta sig in dit. All right. Mer kol. Det ser bra ut. Det är uppe på toppen som blir mest spännande. Men har vi otur så är det här också en värdelös dungeon. Vi får väl se. Ska äta lite mat. Så jag inte svälter ihjäl. Så jag fortsätter rena. Right. Här var det mer skelett. Men inte nu längre. Inte nu längre. Fan, så ingen kista på den här våningen. All right. Nu börjar jag bli lite rädd här. Nu kommer jag närmare alla blazes. Vad det... Oj, det är en creeper spawner här också. Åh, nej. Jajamän. Japp. Jag har aldrig hanterat en creeper spawner tidigare, tror jag. Så jag vet inte riktigt hur jag ska göra. Oj. Oj vad det låter och allt. Åh nej. Och det var en super zombie. Är det jag som har partiklarna? Nej, det är en osynlig. Jag blir rädd. Det låter så mycket. Borde ha sänkt volymen. Mitt svärd kommer gå sönder! Right, jag vill ut här! Förstör! Kan du det? Kan ni det? Varför ska de vara så dryga? All right, jag tror det här ordnar sig. Och där var det mycket, ja. Lägg av! Ni sluta mobba mig! Så, all right, nästa. Så! Okej, jag är rädd att det kommer att spana en golem, men det borde inte göra det, för det verkar inte vara ett sånt ton. Oj vad det låter. Jag måste sänka volymen i mitt headset här. Så! All right. Ja, det är ingen fara. Jag är inte så rädd, för jag har vatten. Det ska ni veta. Jajamän. Oj, jag tänkte använda det, men... Oj! Oj, de brann allihopa. Alla blaze har tänt eld på dem, verkar som. Hur ska vi ta hand om det här då? För grejen är att... Vänta, nej, det borde ju döda. Döda båda två.
Jag vill ju... Oj, vad det var spanners här. Vänta, jag tror det nästan är bäst om vi gör så här. Vatten. Bort med zombies. Bort med creepers. Attans. Vatten. Kan du dö? Kan ni dö? Dö. Okej, bra. Ah, spindlar, jävlar. Och det finns en sån kvar, okej. Ja, det är lugnt, jag är här, ser du. Han dog, all right. Det lugnar ner sig, jag vet inte om det finns någon. Det kanske inte finns. Wow, wait, what just happened? Jag förstår ingenting. Oj. Här var det inte illa med spanners. Nej men. Dö! Nej! Dö! Vad är detta? Jag förstår inte. Jag blir uppskjuten. Sluta nu. Ja, va? Nej. Ja, det var ju inte jättebra loot. Men det var en rolig dungeon, det måste jag säga. Det var kul. Jag förstår fortfarande inte varför jag flög upp varje gång jag dödade en. Vad är det där? Det är Chocobos på slimehön. Nice. Varje gång jag dödade en Blaze som var utanför den här, då bara... Whoop. Ja, det var nice. Okej. Jag fick Freeze-Rite Boots. Feather Falling 4, det var inte illa. De visste jag inte ens att jag fick. Det måste vara från kistan när den gick sönder. Och fick mer pilar. Och ja, det var väl i princip det. Varför? Ja, jag hade en aloe vera planta, just det. Då så fyller vi väl, ja. Vi tar och lägger i lite sånt här. Freeze-Rite Bootsen. Jag skulle kunna lägga backpacken i den här. Men det, jag vet inte, det kan inte kännas som att det kommer gå sönder då. Järn. Det har jag i min gula backpack. Men jag tror att jag kan väl... Nej, bort med skräpet. Det är skräp. Fick mycket ben så det kan jag använda. String. Ja, okej. Jag sparar väl allt. Bara utifrån att jag tror att... jag ska börja bege mig hemåt relativt snart. Men det var den här dungeonen som jag kallar dem. Fängelsehålor, fast det här är ju en fängelsetorn av något slag. Tycker att den var rolig. Det var inte illa. Det var kul. Nu ska vi se vad vi kan hitta här nästa. Jag kan ju ta lite XP här. Ja. Bling, bling, bling. Jag tänkte säga, jag fick gänga Blaze Rod. Så det är då jättemycket Blaze. Men... det var inte så många. Där har vi en rullande liten sak. Jag vill gå mot den här öknen. Där har vi till sånt där... Ja, en sån. Battle Tower håla av något slag. Men, dit ska jag inte gå nu. Jag tror jag beger mig mot de här plainsen åt det här hållet. Får vi se vad som finns där. Dö! Tar de så... Wow, där är de så snabbt då, den här. Det var inte illa. Jag tror inte jag har kollat i de här husen. Där är vi till sånt där. Med järn och lapis. Det var bara en vanlig tom, tråkig stuga. Vi kan ju ta några sån här. De är nog mest användbara om man faktiskt behöver liv. För en pil eller två är inte så jätteviktigt för mig. Jag måste säga att det här berget såg rätt nice ut. I like it. Här har vi någon slags öken. Vad ska vi säga? Ja men ser man på! Ett vanligt klassiskt Minecraft. Hey, what the fuck just happened? Vad är det här? Är du någon superzombie eller något? Jag förstår inte. Där har vi Pingu igen. Och Pingus kusin. Eller morsa. Nej men vad trevligt att se en vanlig Minecraft-struktur faktiskt. Jag har ju inget emot de riktiga... riktiga... Eller modsen. Ja, precis. Men det här var ju nice. Och så modsaker i den här. Det var fint. Ja, det här är nice. Såna här brukar jag ha
Ja. Vi ska inte prata om det där. Fan. Så här brukar jag ha ganska bra loot. Så att vi beger väl oss neråt och ser om vi hittar något bra. Diamanter. Nej, jag tänkte säga diamanter hade ju varit bra, men diamanter är ju så vanligt så inte så spännande. Men en grotta, jaha ja. Jaha ja. Så, ska vi bara se till så att vi inte dör här. Ja, det är sällan faktiskt man ser en sån här grotta, alltså grottöppning. Och så har vi ett mineshaft nere. Eller så kanske bara spana vanligt trä, sådär. Jag kommer inte ihåg. Det var länge sedan jag var i en så här djup grotta i moddserien på äventyret. Vi kan kanske utforska den här sen. Jag har väl egentligen inte riktigt minat någonting i äventyret, förutom på livestreamen där, som har rätt mycket views på YouTube i och för sig. Men jag kan ju faktiskt lägga bort rotten flesh, ta de här benen, guldet, järnet, necrom. Jag vet ju inte om de här är viktiga, men jag tar den ändå. Och så bort med den. Och emeralder, ja, har jag. Styr, pressure plate är ju lätt att göra, mer ben. Och ett miniature red heart, nice. Det tror jag är värt att ta. Den här ullen behöver vi inte. Mer ben och chocopedia har jag gott om. All right! Jaha, ja. Ja, men säger vi det. Jag vill ner dit, men det där var ju mer så här gå ner, eller fall ner, eller åk vatten ner. Men här hade vi mer. Man kanske kan gå ner också. Så vi går den här vägen. Och det fanns guld och det finns mycket ore. Så där har vi diamanter och där har vi diamanter. Det är diamanter överallt. Jo, just det. Jag var... Jäklar vilken fortune! Det var 3 och jag fick 4. Minst 4 av... eller 3. Det såg ut att vara mer. Ah, ja, äggen kan man åka bort. Då ska vi se. Jag kom ju på det att i första avsnittet eller andra eller tredje eller något sånt, så hittade jag ju en, var jag nere i en grotta. Så jag har visst varit nere i en grotta i det här, men inte så länge. Där har vi gröna shrooms. Där kan vi gå vidare. Då tycker jag vi gör det. Fast det såg inte så fascinerande ut. Oh. Lät som en zombie som bankar på en dörr. Det var knepigt. Ja, ja. Vi ska gå den här vägen, se lapis. Nej, var rätt. Inte så mycket spännande saker där. Då går vi väl ner i det där hålet då. Det kanske finns något spännande där. Jag lämnar jättemycket saker, men... Men tjena! Gillar du redstone, eller? Bingo. Ja, okej. Ja, nu ska vi se. Det finns ju andra vägar. Eller jag menar, det fanns ju en väg där, men jag tror att man kommer till samma ställe. Jag undrar om det är ett mineshaft eller inte, helt enkelt. Vi får se. Hallå! Ja, det är bäst att ta med vattnet. Jag behöver inte, men... det kan vara bra att ha. Det var en mineshaft! Nice! Just det, jag hittade ju en mineshaft tidigare då. I äventyret streamen. Så var det. Undrar om de spanar mer vanligt också. Kanske. Nåväl. Nu går vi ner här och dödar den här zombien. Och ber oss in i mineshaftet. Jag är inte så rädd för de här förgiftningarna. Man kan få förgiftningar. Ja. Så kan man också kalla det. All right, höger. Där var det mycket saker. Här var det diamanter. Jag blir alltid, trots att jag vet att diamanter är väldigt vanliga, blir jag alltid lika glad att se dem. Jag menar, de är ju typ lika vanliga som guld, eller mer vanliga än guld nästan skulle jag säga. Jag vet inte. Såg i alla fall, ja, det var lava som hade blivit kobbel. Här var det mer diamanter och is i grottorna. Det här, jag tycker det är snyggt, det är fascinerande och nice. I like the ice. Okej, där var det mer diamanter. Jag har 28 diamanter redan. Och nu får jag avvisa där. Jag fick ett samtal, som ni kanske hörde.
Där har vi ett skelett. Oj, oj. Ska vi se här. Jag tror att det får bli mer utforskning av den här grottan i nästa avsnitt. Oh, där var det mycket lava. Oj, oj, oj. Här går vi åt andra hållet i den här mineshaftet. Där har vi meteoritblock, jajamän. Då ska vi se. Här, den här vattnet gör mig vilse typ. Det är svårt att se. Aj! Det var mycket skelett. All right. Då så, nu delar vi det. Så, och du på den sidan. Så, tackar. Det var mörkt här. Ni ser ju inte vad som händer. Guld och... Jag hade ju hoppats hitta någon nya mobs eller någon... Wow, här var det öppet. Här var det ganska ovanligt. Nya mobs eller någon dungeon med nya saker. Jag vet inte, det är liksom... Mycket shrooms var det i alla fall. Ska vi se. Ja... Nu var någonting där, ja. Och ja, det är ju en mindset, men jag har ju knappt gått i den då. Lägger vatten där. Så att vi kan... Gå här, kanske, möjligtvis. Släpp förbi mig! Där var det mer diamanter. Men jag har inte riktigt... tid. Jag har så mycket. Jag vill se vad som är längst bort i den här ravinen bara. Så att vi... Får se det helt enkelt, för att... Raviner! Och att se vad som är längst bak där är alltid... Alltid kul. Raviner är faktiskt... Det var ännu mer diamanter. De är roliga att utforska. För att de är liksom... Normalt i grottor går man ju bara vilse. Det finns höger och vänster, upp och ner. Men här... Raviner, då är det liksom rakt fram, åt ett håll, eller åt det andra. Här var det ju rätt tråkigt dock. Det är ju fint och kul när de leder till något roligt ställe, som en till ravin. Eller en ny grotta med dungeons, eller vad det nu kan vara. Det här är ju Quantum Dust, eller vad det var. Som är relativt kul, ska vi se. Jag har fortfarande inte kollat upp exakt vad man kan göra med det, men det kan nog bli rätt spännande. Kan jag få ta mig upp här? Tackar. Och där. Åh, vad man studsade. Det var något att jäkla. Då ska vi se. Där nere var det intressant just. Det var man ser igenom där på något konstigt sätt. Det fanns inget intressant där. Jag trodde att det skulle leda vidare, men det gjorde det inte. Den här grottan var... Det känns som att den inte ger så mycket. Det där är ju... Jag borde egentligen stanna kvar på ytan. Det är ju lätt att säga så här i efterhand. Men, ja. Jag menar, det finns ju så mycket uppe på ytan. Det finns att utforska. Om man är på äventyr. Kan jag få ta mig upp här, eller? Nej, den är elak. Vattnet. Och den med. Så kan jag nu. Så, tackar. Då ska vi se. Upp. Där kanske vi har något. Nu går det här vägen. Ge mig något spännande. Ge mig ett coolt rum som inte har något coolt i sig. Nåväl. Den där lyser också. Det tänkte jag inte ens på. All right. Nämen. Ta mig upp. Var det den här vägen jag kom? Jag tror nästan det. Det här vattnet. Jag gillar mineshafts som... Går så här i raviner och svävar. För jag vet inte varför. men jag gillar det. De svävar och de är som broar och det är kul. Okej, den här vägen såg jag ju tidigare. Där är som en helt vanlig sån där skelettspaner. Nej, jag menar spindelspaner. Där har vi mer diamanter. Ganska gott om de har. Wow, jäklar du, jag blev rädd, vet du får ta och lugna ner det, vet du, jag blev skrämd i livet, du med? Bokstavligt talat, eller det var giftet, men, jaja, nu ska vi se, här, den var, ledde, bra bit. All right, när den ändå var så här, varför får jag inte blockera så? Här var väldigt gott om diamanter och... Nu kommer jag ju ha så pass mycket diamanter att jag kan göra all diamant armor jag vill. Ska
skulle jag tro. Ja, men kan du det? Så. Ja, typ som sagt, så kommer jag ha alla diamanter i världen. Jag har nästan en full stack. Kommer bli en full stack efter det här säkert. Kom igen. Nästan. Det var i alla fall slutet på det här avsnittet. Så på fredag så kommer nästa avsnitt. Då beger väl upp mig upp till ytan och fortsätter utforska. Och sen tror jag det blir en veckas paus eftersom jag ska på semester. Så ni får hålla ut efter fredagen. Men det var i alla fall allt för idag. Tack för att ni har tittat. Och ja, ciao!